En spontan applåd bröt ut. Mannen tystade ner publiken med handen. Vi ska alldeles strax börja. Jag vill bara passa på att be alla här inne att kontrollera så att ni har ljudet avstängt på era mobiltelefoner. Eller ännu hellre, att ni stänger av dem helt. Det kan vara skönt att faktiskt koppla bort världen en stund och leva här och nu. Publiken gjorde snällt som han sa. Att koppla bort verkligheten en stund var en sak, men det var ingen som ville vara den som förstörde konserten med en ringande mobil heller. Nina stängde av sin och rotade igenom Johannas väska efter hennes telefon också. Hon hittade den och gjorde samma sak med den. Men vart hade Johanna tagit vägen? Det var dags! Kyrkportarna stängdes med ett dån. Nina ryckte till och tittade sig omkring i kyrkorummet. Det var fullsatt till minsta millimeter. Ut ur sakristian stegade musikerna och en ordentlig kör ut och tog plats. Nina spanade bakåt mot utgången där toaletterna fanns. Johanna syntes inte till någonstans. Nu fick hon komma om hon inte skulle bli pinsamt uppmärksammad efter att konserten börjat. Takkronorna dimmades ner. Stearinljusen fladdrade och bildade ett stämningsfullt ljus runt om i den stora kyrkan. Det var väldigt vackert. Det lilla sår som tagits upp efter pianomannens inledande ord tystades snabbt ner och strax var det helt tyst. Då kom Johanna. En smäll i toadörren fick hela publiken att nyfiket vända sig om. Johanna tittade förvånat upp på de många ögonparen som stirrade på henne. Sen lyfte hon armen och sa "Tjena!" med ett leende och rättade till strumpbyxorna innan hon stegade framåt i kyrkan mot sin plats utan att låtsas om uppmärksamheten. Nina log roat.